Text 23, 23 texten. Tack för senast. Nästa dag ringer Ann till Greta och tackar för senast. Två, ett, tre, sju, nio, två. Är det hos Olssons? Ja. Är det Greta? Ja, det är det. Vem är det jag talar med? Det är Ann. Ann Bolin. Mats fru. Hej, Ann. Hur mår ni idag? Bara bra, tack. Och ni då? Jo då, vi mår också bra. Alla utom Johan. Han har lite ont i magen, men det är ingenting allvarligt. Jo, jag ringer för att tacka för senast. Det var verkligen en god middag. Det var roligt att höra. Jag hoppas att ni kommer hit flera gånger. Ja, gärna. Ni kan väl också komma hit och hälsa på? Ja, det gör vi gärna. Vi får väl se när våra män har tid. Din man spelar mycket fotboll, eller hur? Ja, det gör han. Han arbetar mycket med fackföreningen också. Men på fredagar och lördagar är han hemma. Kanske någon fredag eller lördag då? Ja, jag ringer när jag vet när Mats är hemma. Hälsa din man och dina barn. Ja, det ska jag göra. Och hälsa Mats. Hej! Hej då!